Då får man vara snabb med det här. Nej, det kommer bara räcka en halvtimme. Ja. Se fantombollen hemma. Blås igång domar, då har du vilken batteri som helst. Oj, det är en mål. Det är klart, det är mål. Höger, Björn, höger! Jag tänker det är ganska mer som att filma där ute. Jag ska filma bollen och så. Har ni bollarna? Mål! Mål! Bra igen! Det är bra. Det var Vinna som tog han. Det var Vinna som tog han. Bra gubbar! Halva eller? Det ser bra ut. Det ser ut att vara i stort sett full. Hörna! Hörna! Kör Hampus. Jag behöver jaga.